Jason Derulo med Trumpets i morgonpasset i P3. Jo, det kommer ju väldigt många, måste jag säga, bra, smarta frågor. Och en som David har varit och nosat på hela morgonen. Ja. Vill du ta den? Ja, jag tror. Från Elin. Jag tror nästan att Elin... För att jag själv undrade, eftersom det inte fanns... Vilka moraliska ramar man hade, eftersom det var inte kristna, det var inte baserat på någon kristen grund eller någon, men vad trodde man på, frågar Elin också. Hon skriver: god morgon, fanns det någon religion under romartiden med tanke på att romartiden började före Kristus? God fortsättning, Elin. Bra fråga. Jättebra fråga. Det fanns väldigt mycket religion. Romarna betraktade sig själva som väldigt religiösa. De hade ju gudar för nästan allting. En tröskel till exempel, om man går in, och ett dike i en åker hade sin gud. Mm. Väldigt mycket så abstrakta gudakrafter. Låt som tvångstankar lite mer. Ja, det kultutövningen då. Mm. Gällde att göra ceremonierna så att allting blev rätt. Kontakten med gudarna. Mm. Och sen när de erövrade Grekland så att säga, så förvandlades de romerska... Eller man tog grekiska gudar, och de romerska gudarna fick lite mer konkreta... uppgifter. Ja, attribut och utseende och historia och myter, så att säga. Var inte hela deras religion en efterkonstruktion? Hur menar du då? Ja, men lite så här, de kom till Grekland och grekerna säger: ja, vi har Zeus, och de bara: vi har... Neptunus! Ni Poseidon, vi har Neptunus. Ja, men det är också en sån här bra myt. Det där hör man ju ofta, men det, om du tänker efter, det är ju ganska omöjligt att ett folk skulle varit utan religion, och sen plankar man en annan religion. Men det är ju väldigt snarlikt, säger jag som någon form av grekisk mytologiförsvarare. Jo, på det viset att det finns... Ja, typ en krigsgud, en kärleksgudinna, Venus. Afrodite, Venus och så vidare. Jo, det är riktigt. Men som jag säger, de smälte ihop mera då. Mm. Mm. Och sen så kom kristendom. Jag menar, det riktiga arvet vi har från Rom, det är ju kristendomen. Mm. Och vi har ju just firat jul och så vidare, det får man ju inte glömma. Nej. Vilken kejsare var det som införde kristendomen? Det var Konstantin i början av 300-talet. Var inte det värsta grejen? Jo, det var det. Därför att den kristna kyrkan lyckades ju växa tack vare att det var ett fredligt romerskt imperium. Mm. Över hela detta imperium, va, så har man då biskopar, präster, diakonissor. Man håller reda på församlingen. Och det blir som en sorts internet för hela romarriket. Mm. De här gamla kulterna, de hade inte något sånt. Mm. Man dyrkade Venus där i någon lund, och på något annat ställe var det Mars och så, va. Och de romerska myndigheterna, de försökte stänga ner det här då, kan man säga, väldigt länge, alltså kristendomsförföljelserna. Men sen insåg man ju att det här var en otroligt bra kontrollapparat. Mm. Och så, det är en av historiens stora paradoxer, att man bytte religion. Från att ha varit vidskepelse så blev kristendomen den riktiga religionen, va. Använder de också uttryck som kontrollapparat? Nej, det är en sentida. Det är en sentida. Men fenomenet som så, ja, kan man ju... Men det är ju någon som frågar också om signaturens tefat. Jag vet inte hur seriöst vi ska ta det, men det är en bra fråga. Hur stabilt var romarriket? På tv verkar det som att det var konstant inbördeskrig. Ja, på många sätt var det oerhört stabilt. Alltså kejsartiden var det i 400 år. Och sen det är några inbördeskrig där och lite invasioner, men ändå... Tänk dig att det har varit fred från Skottland till Syrien i 400 år. Ja, sen Gustav Vasas tid, allting ser likadant ut. Boring. Så att, ja, kan man tycka, men om du tänker efter, alltså, vi skulle inte ha haft något 30-årigt krig, ingen Napoleonkrig, ingen första och andra världskrig, så vidare. Ja. Så på så sätt är det en väldigt lockande politisk vision, en sån stor enhet som håller ihop. Men det förekom ju bråk. Ja. Och inbördeskrig och sådär. Och det fallerade ju till slut ändå. Ja. Till slut så kollapsar det. Ja, det är det Magnus undrar. Mm. Jo. Det finns hundratals svar på den frågan. Kan du sammanfatta dem på ett par minuter? Ja, jag kan läsa en liten lista här. Va? Ja. Var det arbetskraftsbrist? Eller var det att man badade för mycket? Ja. Blodförgiftning, blyförgiftning, byråkrati, finkultur. Var för mycket finkultur? Så eller, vi krackelerade. Ja, eller var det för mycket intellektuell fördumning? Eller var det jordbävningar? Var det kapitalism? Kommunism? Kommunism? Rasism? Homosexualitet? Rasism? För lite rasism? Och så vidare. Är det här sånt som vi gissar på lite kors och tvärs? Så här har man hållit på då i 250 år. Och som ni märker, lösningarna speglar ju mer sin egen tid.
där miljöförstöring, det kom ju på ungefär 1950-talet började man lyfta fram där att man högg ner alla träd och jordarna blev inte så... Men när trodde man att det var finkulturen som kunde vara roten till fallet? There's too much culture, I tell you! Ja, intressant. Kolla på 1900-talets historia. Mm-hmm. Det finns en antiken i gamla Sovjetunionen och finns en antiken i USA. Men kan det vara så att blev de för stora? Kan man liksom på något sätt summera det så? För i så fall blir man ju lite, eftersom du drar så många paralleller till västvärlden nu i form av EU och Romarriket, som vi har dragit nu, menar jag. Ja. Så då blir man ju lite så här, kommer det fallera här också nu i och med att man blir större och större? Ja, historien går inte repris, men den rimmar, mm-hmm. som Mark Twain sa, tror jag. Nej, men en kombination av två faktorer då. De inre faktorerna. Att till slut så blev det... logistiskt ohållbart. Nej, men det blev urholkat. Alla var romare till slut. Va? Mm. Och till slut betydde det ingenting. Nej. Och vad är det för kultur som man har gemensamt och så vidare? Det började braka ihop. Och det andra är då yttre invasioner, det som kallas för folkvandringstiden. Hannibal, då backar vi tillbaka till 200. Men vem var det som kom och brände Rom då? Alaric tänker på. Alaric. En god. Alaric. Mm. Den gamla härken. Ja. Och så precis som man gjort tidigare så fick de här invasionsfolken då bli bundsförvanter och så vidare, ta över i dagens Frankrike, Spanien och så. Mm. Men till slut så insåg ju de att det här kan ju vi göra bättre själva, och så blev de då kungar och vi går in i medeltiden, Västrom faller. Då har du inte längre någon gemensam valuta, gemensam politisk vision och så vidare. Då är det över. Och då är det över, och biblioteken används för att elda i brasor och så vidare. För vi snackade om det lite grann offer här, att mycket av kunskapen har liksom gick förlorad sen. Mycket av det som man liksom kunde. Sen kom det, försvann det och fick plockas upp igen. Ja, att tiden efter var mindre bildad än den innan. Vilket ju är... Ja, det var verkligen en kollaps. Även om de som gillar medeltiden brukar ju säga att den var inte så mörk. Så. Mm. Ja, nej. Men det är också det som gör att vi intresserar oss för det här. Mm. Att det faktiskt gick under och att man återupptäckte det under renässansen. Mm. Om du kollar på Kina eller Indien, där har ju de här gamla civilisationerna egentligen bara pågått och pågått och pågått. Skit länge! Det är ju ingenting som säger att ett samhälle ska vara intresserat av sin historia och gräva upp gamla grejer och så. Men det är liksom unikt då för Europa i och med att Romarriket föll och sen återupptäcker man det under renässansen och framåt. Mm. Allan, det här var så oerhört intressant. Vi ber om ursäkt för det tekniska debaclet, men det var jätteroligt att få ha dig här idag. Tack för att du kom till morgon. Tack för att du kom. Tack. Först var det Abidas och Robin, och sen var det Calvin Harris och Alesso. Och nu är det önskelåt, P3. Jasmine från Tranås, hallå. Hej, hej. Hej, Jasmine. Hej, god morgon. Hur mår du? Det är bara bra, lite hest, men annars så. Alltså, vad har du gjort? Ja, blivit förkyld mitt alltihop. Jaha, okej. Okay. Jag tänkte att du hade skrikit in 2014. Ja. Inte det. Nej, inte det. Är du ledig eller? Jag är ledig. Ja, vad underbart att ha jullov. Faktiskt, eller ett litet tag till. Till tisdag är jag ledig. Mm-hmm. Soft. Ja, men vad har du gjort hittills? Hittills så har jag studerat fram till den 20 december. Men är det att vara ledig? Ja, du var inte ledig då? Utan då var Nej, då var jag inte ledig. Ah, okej, jag förstår. Jag tog min examen i december, eller den 20. Och så har jag varit ledig sedan dess. Och grattis! Vad är det för något? Kvalificerad företagssäljare. Så det är det vi kommer från samtal från. Ja, förhoppningsvis ska man inte behöva ringa på telefon, men man ska väl aldrig säga aldrig. Nej, okej. Okay. Men vad är det för skillnad på kvalificerad företagssäljare och företagssäljare? Om man är kvalificerad. Just det. Är det ordet. Exakt. Och vad det betyder. Det är det som är viktigt. Då. Det är alltså betydelsen i ordet som berättar skillnaden. Blev ägd. Ja, men är det så att du söker jobb nu, eller vad händer här nu då? Nej, men jag kan säga, för 2 år sedan så kände jag att jag var tandsköterskinnan. Mm-hmm. Eller är. Då kände jag att nej, men tandsköterskeriet är inget jag vill hålla på med i 40 år till. Men var inte det kul? Var du trött på tänder? Alltså det kan vara kul på sitt sätt, men inte i 40 år. Nej, okej, nej. Men du, jag undrar en grej. Förstår ni alltid vad tandläkarna säger? Ja, vi förstår. Eller är det bara humbug för er också? B5, 6, 7, komparativ, C6, 4H?
A5-6. Skölj, munskölj. Va? Vad är det? Vadå? Ja, den är svår. Den är svår. Kommer tillbaka med handsprit. Googlar hela tiden. Ja. Ja, men så du tröttnade på det och salade om alltså? Ja, precis. Ja, det är ju väldigt är driftigt. Ja, men ska man, jag känner, ska jag göra något så ska jag göra det nu. Mm. Jag kan inte vänta tills jag har 5 ungar och ska kombinera det med studier, kände jag. Så då kan jag göra nu. Men då, du har ju inte börjat arbeta som kvalificerad företagssäljare ännu. Nej, för att det är svårt med lite jobb och sånt nu för tiden. Så på tisdag går jag tillbaka som tandvårdska, förhoppningsvis bara på snabbvisit. Jaha, okej. Okay. Ja. Men sen då när du börjar jobba som kvalificerad företagssäljare, som du ju kommer att göra naturligtvis, tror du att du då kommer att känna, det här vill jag göra 40 år? Ja, sen kan man ju, utbildningen öppnar ju mycket dörrar för andra sorts jobb. Så att istället då som tandsköterska, där man kan söka tandsköterskejobb, så kan man ju söka mycket, mycket fler olika sorters jobb. Okej, okay, jag fattar. Ja, jag förstår. Ja. Men jag tänkt framåt. Kan vi komma överens för något? Kan vi komma överens om en grej inför din sista dag som, när du jobbar på med tandläkaren? Ja. Att varje gång han säger C65H kan du bara vara så här, va? Ja, okej. Okay, B534, bara va? Nej, jag förstår inte vad du säger. Bara säg att det är hål i en tand! Ja, men ser jag alltid en trea på 5-6. Ja, exakt. Det är jättekonstigt. Det finns ju ord. Man behöver ju inte förkorta det i siffror. Men... Nej, det där är märkligt. Alltså. Eller bra, bra, bra. Ja. Dålig. Hur många tänder har man i munnen förresten? Det varierar. Mjölktänder har man 20. All right. Men har man alla visboständer är det 32. Men... 32? Alltså, mellan 28 och 32 tänder har man som vuxen. Ja, ja. Mm. Fick du fråga och svar på det? Ja. Du, den här låten nu då, den har du önskat till din sambo? Ja, den har jag önskat till Tobias. Ja, varför då? Det var ju så, ja, men när man ska börja plugga så är det ju det här med ekonomin, va? Mm. Mm. Ekonomin, va? Ja, precis. Jätteskön dialekt. Tack för den. Och då så var han rätt snabb med att säga att han vill inte att jag ska ta några studielån. Nej. Utan han erbjöd sig att vi lever på hans lön tills jag har pluggat färdigt. Oj! Och tills jag har massa lån när jag är färdig. Men det var ju väldigt storartat, det får jag säga. Ja, så han var ganska så envis. Så men ska ni gifta er eller? Är det inte tanken att ni ska gifta er någon gång? Ja, om min svärmor hade fått bestämma så hade vi gift oss för 10 år sedan. Vi har bara varit ihop i 7 år. Okay. Men jag tänkte om det fanns något sån anledning hos Tobias då, att han kanske tänker att du vill inte ha för stora lån när ni sen går in juridiskt äktenskap. Så att det liksom hamnar på honom. Med mig. Okay. Jag vet inte, men att han tänker ekonomiskt bara. Det här kan också bli bara konstigare och konstigare. Kan vara så. Jag hoppas inte att han har någon baktanke med det, men det man vet aldrig. Det är en fin baktanke ändå. Vilken låt är det som du vill höra? Jag vill höra, ja, det här kommer in på Davids ämne då. Jag vill höra Bruno Mars Marry Me. Varför då? För att han gillar verkligen den här låten. Ja, okej. Okay. Du har ju avslutat ditt mail med obs, det är inget frieri. Ja. Är det ett frieri? Nej, det är bara en favoritlåt. Okay. Ja, står du på knä? Till Tobias. Nej, jag går inte på knä. Eller, ska du spontanfria nu i Riksdagen Radio? Nej, jag är inte jättetraditionell utav mig. Så, för men det är det traditionella sättet. Ja, men det är precis. Nej, men det traditionella sättet är att han får sköta den biten. Ja, okej. Okay. Ja, jag förstår. Ja, men då så. Ja, nej, men då tar vi och lyssnar på Bruno Mars. Ha ett fint år. Ja, god fortsättning. Ja, det var det jag menade. Hälsa Tobias. Hej. Hej då. Hej då. Bruno Mars, Marry You, en önskelåt. Jasmin från Tranås önskade till sin sambo Tobias. Yep. Som sa, nej, du ska inte ta några studielån. Nej. Du ska leva på min lön. Mm. Sa han, I think I wanna marry you. Ja, och alltså, det här är den ultimata flashmob-låten som folk flashmobbar sig till. Men på slutet, två saker. Nummer ett, Bruno Mars. Looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Sa han det? Det är ett skitdåligt frieri. Hur kommer man undan med det? Ja, eller hur? Jag kan inte tänka think I wanna marry you? Tänk en skitdum grej, vi gifter oss. Men, nummer två. Och det här är faktiskt jävligt viktigt. Cameron Diaz lever ett perfekt liv. Jag träffar henne. Ja. Men det här hör inte ihop med låten nu. Nej. Okej, okay. Vi har gått vidare. Ja, okej, okay. Jag trodde vi var kvar, jag fattade ingenting. Ja. Cameron Diaz lever ett perfekt liv. Hon har modellat, hon har skådespelat, men hon har också i hela sitt liv fört en kamp mot akne.
Jaha. Hur då? Eller vill du ha frågor på det här då? Nej, det skulle vara perfekt. Det var en jingle-grej. Den är tom. Oj. Saksamma. Ja, hon har fört en kamp mot akne och där släpper hon då i sin nya bok där hon säger liksom att jag har haft akne. Jag må vara perfekt utåt sett, men bakom stängda dörrar. Nu funkar den! Där, och den hamnade rätt. Ja. Är jag ful? Ja, jag har akne och jag står för det. Ja. Slutade käka skräpmat, började laga nyttig mat, aknen försvann och nu kan hon fortsätta sitt liv, sitt perfekta liv i Hollywood. Trots kampen mot akne. Ta med er det här in i det nya året. Kan Cameron Diaz så kan fan vi också. Större, bättre, framåt. Ja, exakt. Alltså, årsmål! Jag tycker det låter väldigt mycket som att hon... Alltså det är som i... Årsmål? Vad heter det? Sommarpratarna. När det de har ju alltid allvarliga ämnen som de tar upp. Så här, jag blir slagen när jag var liten och allt det där. Och så är det någon som kommer och bara... Jag har ju... Mitt största... Alltså jag fick inte vara ute längre än till 9 fram till 18. Du vet. Det är lite en sån grej som hon... Men ändå inspirerande. Ja. Jag vill också perfekt. Vara med och haft det dåligt. Lite så. Ja. Jag hade akne. Herregud. Vi hade problem idag. Cameron Diaz har haft akne. Samma sak. Nu får vi flytta den där knappen ifrån Martina, tror jag. Ja. Jag börjar gå nu för långt. Jag håller med dig faktiskt. Jag gick för långt. Jag gick alldeles för långt. All Nation med Sail. Nu ska Linnea Wikblad och PP3 ta över. Men det ska också bli P3-nyheter. Och det är fina Simon som gör det idag.